Hallå på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det måndag. Det är, jag vet inte vilket datum dock. Det har jag dålig koll på. Men det är måndag i alla fall. Ja, de håller på att jobba som vanligt. Säg en dag om vi inte gör det. Den här videon är i samarbete med Naked. Jag och Naked, vi går ju way back. Jag har gjort, vad är det, 5 kollektioner med dem. Vi har samarbetat under många år. Så att det ska bli superkul. För att idag så ska jag ta och visa er mina aktuella favoriter på hemsidan. Och jag har ju givetvis en rabattkod till er. Och det är Miss Lisabelle som ger er 30% rabatt för nya kunder. Och 15% rabatt för återkommande kunder. Och för att få den nya kundrabatten, kolla en extra gång att ni har skapat ett konto och har loggat in för att kunna använda den. Och den här koden gäller på allting förutom rea. Och den är giltig en vecka framöver. Så ta och kika nu på det jag ska visa. Och hittar ni någonting som ni älskar, så finns allting länkat i beskrivningen. Så först ut har vi den här långa klänningen. Alltså, ser ni på den här hur fin den är? Det är liksom bodycon, svartvit, stickad. Alltså jag tycker att den är så fräsch och snygg. Och den här är verkligen något man kan både klä upp och klä ner med ett par klackar för lite uppklätt och bara ett par snygga sandaler till liksom en sommardag. Och till det här så har jag alltså världens snyggaste klackar jag ska visa. Och det är de här, ni ser ju, svart och vitt som matchar så bra. Och de här liksom snurrar man runt ankeln. Jag ska ta och sätta på mig dem. De här klackarna, wow, svartvita. Man kan verkligen styla dem till allt verkligen. Nästa klänning är också en sån här lång klänning. Alltså ser ni på den här? Den är så fin och det verkligen skriker sommar över den här. Den är då randig med grönt och vitt och den är så tunt stickad. Så att den är liksom så himla härlig att ha på sig. Trots att det är liksom varmt ute. Det här med liksom ett par vita sandaler eller ett par sneakers. Alltså chef's kiss. Och tänk då ifall man har det här liksom en sommardag och sen mot kvällen så börjar det bli lite kyligt och man vill slänga på sig en tröja, då har jag det perfekta. Och så slänger man då på alltså den här stickade tröjan. Jag tog den här i en storlek L för att få liksom en extra så här oversized känsla på den. Nej men alltså en sen sommarkväll nu. Det ser vi fram emot. Gör vi inte det? Okej, den här looken. Alltså jag skriker. Jag skriker. Tänk typ en date. En date. Först så har vi då den här typ toppen. Alltså, jag skriker. Den är så fin. Alltså ser ni den här rosetten? Det är faktiskt en brosch. Så att man kan ta av den om man inte vill ha den. Eller så kan man sätta den kanske här eller någonting. Men jag valde att sätta den här. Och sen så valde jag också att vika upp den. Den är en lång topp egentligen. Men jag ville visa upp byxan. Hallå. Så då vek jag upp den så här. Och så här ser ryggen ut. Och till då alltså den här byxan. Och den här är ju liksom en kostymbyxa. Med den här detaljen. Men alltså, så snygga de var. Och till den här looken så har jag också en klack. Och det är den här. Jag vill ha någonting som passade det vita. Så fina också såna strappy heels. Men alltså de svartvita till den här looken också. Wow, that's sexy. Hur snyggt var det inte med klacken till? Alltså. Och sen nu när vi ändå var inne på tubtoppar så måste jag verkligen visa den här tubtoppen. Och det är den här randiga. Alltså, hur fin? Alltså tänk den här till ett par vita linnebyxor. Eller liksom en lång vit flowy kjol. Det är liksom så jag skulle styla den här. Eller typ till ett par jeans. Och den här är ju då mörkblå och vit. Och de hade också i svart och vit. Och alltså det finns ju oändligt mycket typ toppar på Naked. Ja. Så fin. Och sen nu till det sista. Alltså Naked har fått in så otroligt mycket snygga bikinis. Alltså jag kan bläddra där i oändlighet. Men jag klickade hem en bikini. Och det är den här. Alltså ser ni vad snygg den här är? Alltså mönstret, jag tycker att den är så unik. Så jag klickade hem den och matchade trosa. Alltså I love it. Och sen så givetvis när jag var inne på strandkategorin så hittade jag alltså en jättefin cover up. Och det är den här. Alltså hur fin. Jag tog den här i SM. Den fanns i både rosa. Jag minns inte om den fanns i flera färger. Men jag tog i alla fall den här beige färgen. Alltså hur snygg. Bara slänga över en bikini. Den här kommer 100% följa med mig utomlands i sommar. Och generellt till stranden. Båten. Alltså
Nu vill jag ju verkligen klicka hem den i rosa också. För det vet jag att jag kollade på. Så det, mina vänner, var allt jag hade att visa för Naked idag. Alltså jag älskar allt och jag ser så mycket fram emot att använda allting nu. Och glöm nu som sagt inte min rabattkod Miss Lisabelle, som ger er 30% rabatt för nya kunder och 15% rabatt för återkommande kunder. Och allting ligger länkat i beskrivningen. Ny vecka, nya möjligheter. Tjoho! Jag var lite trögstartad idag, så jag ska inte ljuga. Lite trögstartad. Men jag har nu slängt på mig träningskläder. Så här har vi mina träningskläder för dagen. Tröja, stronger, en sport-BH stronger. Och sen så ett par shorts från Gymshark. De är ännu längre, men jag har vikt upp dem nu så länge för att jag vet inte, jag gillar inte när de är för långa, det ser lite roligt ut. Men grejen är att jag ville ha ett par shorts för att jag blir väldigt varm på gymmet. Men jag ville ha ett par långa shorts för att när jag har ju många såna här i typ den här längden. Men då blir det liksom att de åker upp och det gillar inte jag. För att idag har jag fått för mig att jag ska springa en del. Eller en del. Jag ska börja passa med att springa och värma upp på bandet. Jag vill ha shorts, men jag vill inte ha korta shorts som åker upp. För då måste jag springa och dra ner dem hela tiden. Så att de här går typ hit. Så är det. Det var väldigt långt föredrag här över mitt val av outfit till gymmet. Men det är så skönt och roligt att jag är frisk nog nu att kunna gymma igen. För att jag har ju varit sjuk. Och det är så drygt. Det tar så lång tid att bli frisk igen. And that's not fun, you know. Nu ska vi se, jag ska ta med mig en flaska. Jag har en flaska i bilen, kommer jag på. Ja, nej, så att det är skönt att vara frisk igen så att jag kan dra till gymmet. Jag tycker att det är väldigt kul, liksom. Så igår var jag på gymmet och körde armar, liksom bara ett ganska enkelt pass för att vara tillbaka igen efter typ 2 veckor, ungefär 1,5-2. Och sen så avslutar jag med att cykla lite 10 minuter. Så det var inte så mycket. Ja, och idag så tänker jag då att jag ska löpa lite. Jag blev lite sugen på det nu, så här springa lite. Jag kommer ångra mig sen när jag väl är där. Men just det, jag ska med mig ett paket. Jag ska lämna in ett paket också. Och sen så har jag fått uppdrag av Carl att köpa kattsand. Så det ska jag också göra. Jag ser alltid fram emot nya veckor, för då släpps det nya poddavsnitt. Nu ska vi se vilka som har släppts idag. Och vi har, vad blir det för mod? Vi har Elsa och Hanna, det ser jag fram emot. Vi har Måndags Vibe. De har jag inte lyssnat på alltså väldigt många månader. De senaste 2 avsnitten har jag lyssnat. Alltså det var lite min favoritpodd, men så att jag vet inte, jag faller ur lite. Men nu verkar jag vara lite tillbaka i min gamet här. Peg & Penny har släppt nytt. Kul. Men som det verkar nu så lär det ju nog bli Elsa och Johanna. Älskar skiten. Så nu drar vi väl till gymmet. Alltså jag följde mina ögonbryn igår. Så nu syns de lite mer. Det är trevligt. Nu när man inte har så mycket smink. Eller jag har ju aldrig smink typ. Ja. Alltså jag har aldrig smink på mig. Alltså. I'm that girl. Hemma. Ser ni vad som hänger där? Alltså ärligt, vad är det? Vad är mitt problem ibland? Den skulle ju med. Kom den med? Nej. Det gjorde den inte. Men jag har köpt sand och jag har varit och handlat lite. Så något rätt har jag i alla fall gjort. Men jag får ta med det där paketet när jag ska till stallet sen. Ja, nu ska ni få se här. Jag har köpt fryst kyckling. Till det har jag köpt någon lufttorkad skinka som jag ska snöra runt. Det är jättegott. Salladsost. Den här kycklingen, den är redan färdiglagad. För jag var lite lat idag och tänkte att det kan jag äta till lunch. De här små söta PK. Bacon, det är en ny fascination. Jättegott. Jag har aldrig alltså ätit innan. Och gurka. Nu har jag slängt upp en liten
lunch här och så ja, ska jag jobba lite sen. Jag måste lägga en beställning för ett samarbete. Det var lite strul, grej försvann i posten. Så det måste jag göra. Och kolla på Selling Sunsets nya säsong. But I did talk to Emma. I did not think she was gonna die and that was it. So she reassured me that. But I just... Så, nu har jag lagt den beställningen jag snackade om för det här samarbetet. Och sen så nu har jag också redigerat en vlogg. Förra vloggen. Där jag var i Kalmar hos Lottis och från min väns bal. Det var lite där på slutet bara. Men ja, så det är gött att det är klart. Klockan är 1 nu och ja, alltså fattar vad ofräsch man är egentligen som har bara träningskläder på. Man bara går runt i svett. That's a little bit nasty to be honest. But hey, what you gonna do? Ja, men det är gött. Så kan jag lägga upp den här videon sen då. Idag. Grejen är att det är så knepigt att när man tränar på förmiddagen och sen så ska jag till stallet på kvällen, då vill jag ju liksom inte, för jag behöver jag behöver en dusch, jag behöver tvätta mitt hår liksom. Men då vill man inte göra det när man sen ändå ska till stallet sen och rida. Så då är det ju snarare att man ska gå och vara äcklig då. Men det är ganska ofräscht. Carl hade i alla fall bett mig att plocka undan lite. För att vi ska dammsuga sen. Så det ska jag göra. Jo just det. Alltså jag har ju mina selfiepåsar. Och jag måste märka upp dem med min adress. För att. Jag menar det har varit lite strul. Typ. Med att de blandar ihop. Folks ordrar typ. Eller liksom folk. Det de lämnar in. Det hände med mig. Nu en gång i alla fall. Och sen då hade de ju skrivit ut då. Att. Märka upp era grejer. Och det fattar jag. Varför skulle jag. Det är dumt att jag inte gjort det liksom. Märkt upp. Mina påsar. Och sen så ska jag plocka undan lite. That's a life of being an adult, you know. And yes. It's very fun to be an adult. Jag har gjort klart min video så jag har precis publicerat den. Och nu så tänkte jag sätta mig lite på balkongen i solen. Jag har min Kindle. Och jag ska läsa lite. Jag håller på att läsa andra boken i Dance with Us. Ska kolla hur långt jag har kommit. Jag är alltså ganska snart klar med den. Jag är 89% klar. Så att ja, nu ska jag sätta mig i oljudet där ute. Med jobbarna. Och så ska jag läsa lite. Jag sitter framför Selling Sunset. Alltså jag verkligen har... Alltså manglat den här nya säsongen de senaste dagarna. Alltså jag tror jag är typ på det sista avsnittet. Ja. Jag trodde verkligen att Carl skulle komma hem idag. Att han bara jobbade över dagen. Men sen bara, nej. Jag skrev till honom och frågade bara, kommer du hem idag? Han bara, nej. Och jag bara, nej. Jag var så inställd på att han bara jobbar över dagen idag. Men det gör han inte, utan han ska sova på jobbet. Så jag blev lite ledsen där, vet ni. Eller så, jag överlever ju, men... Jag blev lite ledsen! Ja, it is what it is. Alltså de här... Underrated.
Det är verkligen bara hushållsost, men alltså det är så gott. Alltså ost, det är så gott. Som ett litet snack liksom. Mm. Ja, jag sitter framför tvn och håller på att rensa min mobil. Jag hade 17 000 bilder och videos. Jag har fortfarande jättemycket kvar. Jättemycket. Som jag måste gå igenom, jag måste lägga in på datorn. Alltså det är här igen. Det är jobbigt för att ni är. Men åtminstone rensa, det håller jag på med. När jag kollar på Selling Sunset. Jag har ju läst ut min bok. Jag funderar på vilken bok jag ska fortsätta, eller vad heter det? Vilken ny bok jag ska läsa. Här är en sliten, oj förlåt. En sliten själ. Men den här serien är ju jättebra. Och det finns en till, eller en ny bok, tror jag. Jo, för den har orange cover, vet jag. Eller är det denna? Nej, den här är det inte. Utan det finns en till efter här. Som jag vill läsa. Så kanske är det det jag ska börja på. Alltså inte nu, men alltså nästa bok jag ska läsa. Jag vet inte. Det var ett tag sedan jag läste fantasy. Ett tag läste jag alltså på riktigt bara fantasy. Men jag brukar pendla. För fantasy älskar jag. Alltså romance fantasy. Och sen så gillar jag typ alltså vanliga sådana här romances som typ den här It Ends With Us, It Starts With Us. De böckerna. Jag får klura lite. Knäpper upp en till här, vet ni. Osten då. Nu har jag bytt om. Klockan är 18:40 och jag skulle ta med mig paketen. Just det. Jag har ju 2 paket. Men det som jag glömde i morse. Så dålig. Men jag ska nu ta och åka till stallet. Vad är det som har hänt här nu? Jag ska ta och åka till stallet nu i alla fall. Men ja, ridbyxor på. Ett linne. Man kanske kan få lite bränna också. Passa på i kvällssolen. Men ja, jag sticker till stallet nu i alla fall. Vad just det. Gud. Jag kom hem mycket senare än jag trodde. Klockan är, vad kan den vara? Den är typ 10 nu. 9:15 helt enkelt. Det var några i stallet som skulle rida ut. Så då hakade jag på. Så därför blev det senare än planerat. Men det var mysigt att rida ut lite. Alltså Meffe. Han var så big. Alltså jag höll på dö. Alltså han var som en arab. Och halsen upp så här liksom. Och håller på och studsa upp. Nej. Det var en erfarenhet. Men jag överlevde i alla fall. Och jag är här. Jag är hemma. En annan dam. Så det är skönt. Men man är ganska sliten nu. Så jag körde upp vatten och såna här saker. Fy vad skönt att bara typ ställa sig och bara... Det är fett vibe ändå. Alltså det är så nice att bara stå i en dusch och bara såhär. Ja, så är det en katt som kissar också. Det föder stämningen här. Ja, nej. Jag ska hoppa in i duschen helt enkelt. Jag ser fram emot att Carl kommer hem imorgon. Han har verkligen varit bara borta idag. Men jag bara, jag ser fram emot att han kommer hem. Jag tog faktiskt med mig nu paketen, så det var skönt i alla fall att få skicka iväg dem i alla fall. Nu är det dusch på mig, för nu luktar jag dusch. Att duscha ändå. Älskar skiten. Och speciellt när man inte har duschat håret på många dagar. Då är det skönt att få rent hår. Dock, alltså klockan är mycket nu, när det är 20:11. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra med mitt hår. För det är blött liksom. Jag brukar inte gilla att sova liksom med... blött hår. För det blir så trassligt och... Ja, det är inte så bra för håret. Generellt. Sen är väl lockarna bara forma sig på en gång direkt när håret blir blött. Alltså, ni anar inte hur lockigt mitt hår kan bli om man använder... Jag har ju lite olika så här
produkter som hjälper att framhäva. Men alltså det behövs ju typ inte. Kolla, det räcker bara med att jag topplat hår. Men jag vill gärna låta mitt hår växa ut lite nu. För att jag har inte riktigt gillat att ha lockarna när jag har haft kort hår. För att det blir så, alltså som en svamp typ känns som. Så därför har jag nu velat låta håret växa ut. Hur det känns då liksom. För att alltså, det är ju väldigt vibe liksom att ha sina naturliga lockar liksom. Jag vill ju gärna kunna ha det. Men jag vet inte, jag har inte gillat det riktigt. Men det är så sjukt hur lockarna bara kom fram så snabbt. Alltså det gick ifrån att jag har en lock, vad säger man, i familjen. Min ena syster, min äldsta syster, hon har jättelockigt hår när hon framhäver det liksom. Så jag vet att vi har det i familjen, men jag har inte haft det när jag var yngre. Men sen bara på senare år så kom det så att säga. Då kom lockarna för mig med. Kolla ändå vilken längd jag har fått på mitt hår. Det är ganska sjukt. Sen så fort jag gör så här så kommer ju lockarna. Det ser ju bra. Ja, sådär då. Nu har jag spenderat en kvart på att föna mitt hår när jag hade kunnat sova nu. Det är härligt det med. Men jag ville föna det så att jag inte sliter på det så mycket när jag ska sova. Jag vill inte lägga mig i blött hår. Nu ser jag fram emot att sova. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med i alla fall. Det har varit en väldigt produktiv dag. Jag har ju fått gjort massa med tvätt och sånt där. Jag tänkte ta avslutet nu i alla fall. Ta supergärna och tryck en tummel upp om ni tycker om mina vloggar. Och glöm inte att prenumerera så ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Så får det vara jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!